Welcome back, everybody. Today we are going to do part 2 of the When the War Comes series. This one's called The Gray Area. I have already finished recording and am almost done editing the last part of the Whiskey on the Rocks documentary. However, I was going to put it out today, but I've gotten a couple of comments and messages about people not being able to open it and watch it on Google Drive. I know for a lot of people, it was fine. Y'all were all able to watch it, but for some, they've had an issue with it. So I'm finishing getting the Patreon up and running. I will upload it over there tomorrow if everything works smoothly. All 4 parts should be over there. So if you've had any trouble seeing it through the Google Drive, it should be up over there tomorrow. And also the last part will be out so everybody can see that. Remember, before we start, if you like the channel, want to support what we're doing over here, you can like, comment, subscribe, join the Discord. I'll put the link in the description box down below. With all the housekeeping taken care of, let's get into it. Part 2, the gray area. Klimatförändringar förändrar allt. En tänkbar konflikt i Arktis kommer att påverka oss, vare sig vi vill det eller inte. För vad händer när kriget kommer? I love his voice. Also, there's another series that's basically over. It's like the Cold War version of this. If the war came, maybe is what it's called. It's something along those lines, but it's been recommended too. I'm going to get to it, in a few days. Du har kanske hört talas om begreppet gråzon. Ett svårdefinierbart tillstånd mellan krig och fred. Det handlar om att skapa osäkerhet, sabotera, testa systemen, sprida rykten och alla handlingar ska vara förnekbara utan tydlig avsändare. Gråzonsproblematiken, det är ju någonting man utsätts för om man är en ganska laglydig stat som gillar att följa reglerna och tror att krig uppstår när någon kör över gränsen och fram till dess så har vi djupaste fred. Så agerar inte de flesta tänkbara motståndare som Sverige skulle kunna ha en konflikt. Utan där försöker man påverka den andra staten, i det här fallet Sverige, med allehanda tricks och knep som ligger under tröskeln för konflikt, i alla fall för krig, men som också är väldigt svårt att spåra till statsaktören. Yeah, of course. I mean, the entire Cold War, there wasn't a major hot conflict between NATO and Russia. There were proxy wars, and there was a lot of behind-the-scenes spying and sabotage and all of that. But this is the world that we live in. There is a really, really high cost to open warfare that doesn't necessarily exist if you kind of push right up to the line. Och i detta ligger också att den staten som utsätts för det här ska hela tiden sättas under press, men ska inte ha tillgång till statens främsta verktyg för att kunna göra någonting åt det, det vill säga sin försvarsmakt eller vad det nu kan vara. Det rör sig alltså om handlingar som stör och förstör ett land, men som inte går över till rena krigshandlingar. Det kan exempelvis handla om sånt vi hör om på nyheterna.
I gråzonen så har ju aktörerna blivit mer och mer sofistikerade och angriper såväl myndigheter som företag. Vi har sett att de använder sig av desinformation för att påverka opinionen. Vi kan se attacker på Försvarsmaktens IT-system såväl som på andra organisationers system. Ett annat konkret exempel är förekomsten av oidentifierade drönare vid militära operationer och övningar. Yeah, this is starting to lean a little more into security settings and that sort of thing, where you have these state and non-state actors that really can be influential in certain regions or spreading a certain message or something of that sort. You hear the term NGO and things of that nature. They're talking more here about the state sanctioned side of it, but there's an entire world of this, you know, operating in security settings and in countries all over the world constantly. It's really kind of bizarre because you don't really see it in normal day-to-day life. If you're just a regular civilian, you don't really see it. But it's always there. So it's almost like a peek behind the curtain, if you will. Syftet för en stat att försätta en annan stat i någon sorts gråzonssituation är att undergräva förtroendet för statsledningen, att få folk att lita mindre på varandra och på de institutioner som de behöver för att kunna klara sin vardag. Och det gör ju att den här staten helt enkelt blir svagare och får en lägre motståndskraft. Det handlar om att splittra, polarisera, förstöra och förvirra. Allt för att göra en potentiell framtida fiende svag, långt innan man behöver inleda ett väpnat anfall. I wonder about this a lot, and I'm curious what everybody else thinks, but I wonder a lot. The modern world is so divided about everything, literally everything. I said in the last video, part 1 for this, I kind of tiptoed around the topic of climate change because everything is fought about tooth and nail, you know, from every direction. And I wonder sometimes how much of it is outside influenced, how much of it is an actor outside of what people see that are pushing this rhetoric and dialogue and pushing these back and forths. Is it just us? Do we all just suck that bad as people that we just can't help but fight about everything? Or is it purposefully kind of being kindled here? What do you guys think? Seminarium som arrangeras av Försvarsmakten gemensamt med Säkerhetspolisen. Rubriken är Hur skyddar vi Sverige i gråzonen mellan fred och väpnad konflikt? Gråzonsproblematiken och det vi benämner gråzon är egentligen någonting som vi upplever här och nu. Det kan också vara olika typer av påverkansoperationer. Och det här är olika typer av, om vi kallar det för konfliktnivåer, är något som pågår hela tiden. Tack. Då kan vi konstatera från Säkerhetspolisen att främmande makt agerar i en gråzon mellan fred och väpnad konflikt. Och vad vi ska komma ihåg är att det sker här och nu och ständigt. Utför man de här aktiviteterna bra så blir det kanske inte ens nödvändigt med ett väpnat anfall för att få som man vill. Vi har en hel del exempel både från Ryssland och Kina framförallt på informationsarenan där man ser att man sprider falsk information eller man sprider information i ett visst syfte för att plantera en lögn. Vi har sett otaliga sådana. And it's an interesting juxtaposition because if you live in a place where there is extremely tight control over
the media, over public narratives, over things of that nature, you may not be as liable to kind of fall into this sort of internal disorder that can be planted from something like this. But if you don't, if you're, the more kind of open your society or country is, the more that this could potentially be an issue because these things can just spread like wildfire. Ofta så kan det vara så i en gråzonsituation att statsledningen vet mycket väl om vem som ligger bakom mycket av det som händer, men man kan inte bevisa det. Att påverka utan att synas. Svårt att skydda sig mot och en smula frustrerande. Och just gråzonsmetoder inom cyberområdet är vanligt. Men det finns få i Sverige som vill prata om faktiska cyberangrepp som skett mot oss och vem som ligger bakom. Men utomlands finns det fina exempel. Vi ska till Italien och dagstidningen La Stampa och deras kommentarsfält. I'm Monica Perugino. I'm a journalist for La Stampa and I cover northern countries, especially Sweden. It all started in late 2015, early 2016 during what we call the migrant crisis. For instance, I wrote about the reopening of the Olof Palme case or ABBA reunion. But it's strange because every time I wrote about Sweden, all these strange messages and angry comments come up and they attack Swedish policy about migrants and Swedish open society. Every time. Det verkade alltså som att La Stampas läsare inte var speciellt förtjusta i varken Sverige eller immigranter. Men var det verkligen riktiga läsare? Yeah, I know what direction this is going. What were those comments saying? Were they pushing for open immigration or against it? What were the comments actually saying? And my guess is no, they're not actually readers. They're bots, or there's some sort of group that are focusing on this particular issue or have this particular strategy or whatever. I get bot comments on almost every single one of my videos. I go through and delete bot comments. These comments were made by profiles of non-existent people, clearly not non-existent. The reason why Sweden has become a target is because of its reputation. Sweden represents a stereotype of the perfect country where the welfare state is born, and that's why attacking Sweden, in my opinion, it's a good way to demonstrate that after all, the Swedish model, perfect model, is not working. Mot en italiensk nyhetssajt utför någon alltså påverkanskampanjer som svartmålar Sverige och vår migrationspolitik. Om man vill påverka sitt eget flyktingmottagande så är det här ett perfekt sätt att göra det på. Man pekar åt något annat håll för att bevisa en tes. Om det sen är sant eller inte spelar inte så stor roll. Bara att den som ska bli påverkad påverkas. Och det här är ett grepp som kommer bli allt vanligare i framtiden. So this is basically a version of like name and shame. The idea that if you want a country or company or something to stop doing something, they don't really have to do it. How are you going to force them to do it? Well, you try to
publicly call them out and shame them into changing their position on something. This is basically that, but from a kind of little bit of a darker, maybe more twisted angle. Går det att anklaga någon för det här? Nej, det är svårt. Och det här sker hela tiden på olika sätt i vårt digitaliserade samhälle. Men har man väl förstått hur det funkar så är det lättare att genomskåda det när det väl sker. Men hur har vi hamnat här? Vi har väl fred? För att förstå det måste vi backa lite. Under kalla kriget var konfliktbilden tydlig. Öst mot väst. Europa var kluvet. Och många var säkra på att jorden skulle gå under i ett tredje världskrig. I say it all the time. I feel like it was the luckiest span of time in human history. We could have very, very easily destroyed our ability to have a modern society. Men så blev det inte, tack och lov. Muren rivs efter en minst sagt märklig presskonferens. If I have not done a video on this particular press conference and the end of the Berlin Wall, I'm going to do one. It's a fascinating story. Basically an accident, a misspeak. It was supposed to happen, but not at the time it was done, and it's a very interesting story. Was wird mit dem Berliner Mauer jetzt geschehen? Das tritt nach meiner Kenntnis ist das sofort. Unverzüglich. Herzlichen Dank. Så snabbt tog kalla kriget slut. Och nu tänkte man att det aldrig mer skulle bli oroligt i världen. Det är nu den eviga fredens epok inleds och det svenska kalla krigets totalförsvar börjar monteras ner. All of Europe for the most part. I mean, there's a very deep breath taken by a lot of the world, and you start to see defense budget shrink. You start to see military shrink. It's not just Sweden. Alltså när den eviga freden då inträffade runt murens fall och så vidare. Det tog ju ett tag för Sverige att faktiskt börja montera ner sin omfattande apparat för att försvara landet. Men när vi väl gjorde det, då var vi extremt effektiva. Och vi förstörde resurser som skulle kunna användas i ett totalförsvar och vi gjorde så att vi inte skulle kunna återta de resurserna i många fall. Och det fanns flera anledningar till det här. Dels var det ju i grunden att man faktiskt trodde att situationen var nu sådan att vi inte kommer behöva det här systemet igen. Men det var också så att totalförsvaret i sin dåvarande skepnad kändes väldigt omodernt. Och vi var väldigt effektiva. När Ryssland gick in i Georgien hade vi kommit långt med nedmonterandet. Och när Krim annekterades 2014 så var vi helt färdiga. Annekteringen av Krim är ett bra exempel på gråzonsverktyg. Soldater utan nationalbeteckning, ett flertal cyberattacker och allt förnekas av Ryssland. Annekteringen av Krim blev en internationell väckarklocka konfliktsmässigt. Yeah, it was. Krigen kommer och går. Det kan vara långa tusentals år av krig som helt plötsligt ersatts med långa fredsperioder. Grundar sig i att man hittar specifika intressesfärer. Här kan vi existera och samexistera med någon annan.
Och när de här fastlagda intressesfärerna inte längre liksom kan tillfredsställas med fredliga medel, då får vi krigsperioder. Och det kan komma och gå ganska fort. Vi ser ju egentligen på daglig basis krig och elände på tv. Men att ta det till sig och applicera det på att det här skulle kunna hända här hemma i Sverige, det är ju kanske inte det första man tänker på. Det läge vi ser just nu, om man jämför det med hur det såg ut för 10-15 år sedan, är betydligt annorlunda. En händelse just nu då, kopplat till militär verksamhet i vårt närområde, skulle med ganska hög sannolikhet under vissa omständigheter kunna utveckla sig till något ännu sämre. I nästa avsnitt. Det väpnade angreppet. Och vägen mot undergången. Okay, God, I love this series. It is very, very interesting, and the narrator does a great job of walking through and simplifying some of these things. It's a very interesting and intriguing look into this. Love it. I'm going to get to part 3 as quickly as I can. Be on the lookout for the last part of the Whiskey on the Rocks series, and the Patreon should be up and running tomorrow. It'll all be over there. Like I said, it'll be free. You don't have to pay for anything. That's stupid. So that'll be up. And yeah, remember, if you like the channel, want to support what we're doing, you can like, comment, subscribe, and I'll see you all tomorrow.